Jamen, vilket tjat. Hur ofta ska det här för sig gå? Jag fick ju lite diskussion för att jag har på senaste tid varit lite mer fokuserad på, inte kanske så tydligt på andlig utveckling eller på personlig utveckling, utan mer världsläget och så vidare. Och jag försöker ju faktiskt ge er en bild på världsläget, men i mening att vilja eller motivera eller förstå för någon form av personlig utveckling. Till saken hör att det finns några sätt som, om det finns en agenda, om det finns någon som vill göra någonting, om någon vill låsa in dig, om någon vill styra dig, så finns det tre sätt som de använder. De använder först och främst de vill att du ska fokusera på någonting som du inte kan styra. De vill att du ska fokusera starkt på någonting som du inte kan kontrollera. Klimatet eller virus eller du vet, sådana här grejer. Så att det är jätteviktigt. Sen vill de, vad ska vi säga, ett, fokusera på någonting du inte kan kontrollera. Två, fokusera på någonting du vill ha men inte har, alltså bristen, känslan av brist. Fokusera på någonting du vill ha men inte har, alltså du vill ha det här, du vill ha det så. Men det har du har inte detta. Det är två. Och nummer tre är få dig att grubbla över vad som hände förr eller hur framtiden ser ut. Alltså då och sen. Aldrig nu. Aldrig nu. Så att fokusera på då och fokusera på sen. Men aldrig detta nu. Så att tre regler för att äga din kontroll eller äga ditt fokus. Ta bort ditt fokus från någonting som är på riktigt intressant. Ett. Få dig att fokusera på någonting du inte kan kontrollera, som klimat eller virus eller någonting annat. Få dig att känna brist, känslan, tomhet, jag har inte, det fattas mig och så vidare, va? Och få dig att fokusera på vad som hände förr och hur framtiden ska se ut. Aldrig nuet. Vad är lösningen på detta? Ja, fokusera på det du kan kontrollera. Fokusera på det du kan göra någonting åt. Fokusera på och släpp taget om det du inte kan göra någonting åt, för du slösar energi. Två. Fokusera på det du har, det du äger. Din vinst, din fantastiska förmåga, din kärlek, ditt liv, detta nu, detta eviga nu som du ändå kan i din själ och din tanke och din känsla göra någonting bra av. Ta nuet och ge dig själv närvaro i detta nu. Och förstå vinsten. Alltså, nuet, vad äger du i kärlek och sanning? Vad kan du kontrollera? Det är mycket intressantare fokus. Mycket intressantare fokus än vad massmedia vill att du ska fokusera på. Det var bara så. Så att jag vet att jag har varit lite fokuserad eller nu senaste tid på världsläge och kanske några negativa händelser i världen och så vidare. Jag vet att jag har varit där. Och sån är jag ibland. Allting, livet går i vågor, va? Som Therese Alshammar har sagt. Nej,
Jag vet inte vem som sa det. Men livet går liksom i vågor. Ibland är jag så pow, verkligen i mig själv. Bara kärleksfokuserad eller glädje eller energi eller närvaro. Och ibland är jag lite osynkad eller kanske lite blurrig eller kanske lite off. Men livet är ju sånt. Livet är ju sånt. Så är det ju bara. Jag hörde en jättefin förklaring av, vad heter hon? Anna heter hon. Du vet, du har en spegel. En spegel framför dig. Och du ser ju dig. Det är ju dig du ser. Och du kan ju putsa den där spegeln så att du ser dig väldigt klart. Men ibland är det ju roligt, va? Att liksom ånga lite och rita en krusidull. Istället. För att se dig själv så klart. Och sen kan du putsa upp dig igen. Och så ser du dig klart, va? Men ibland så är det och sen så krulla till det lite. Livet är ju sånt. Krulla till det ibland. Och sen kan man ju välja då. Vad är det du ritar liksom? I det där blurret. Du kan rita vackra saker i blurret. Du kan rita fula saker i blurret. Läckliga saker eller stressade saker eller elaka saker. Det kan du naturligtvis göra i din skugga. I ditt blurr. I din ånga. Men sen kan du ju polera upp det igen så ser du klart, va. Så där är livet. Livet är ju att ibland är det klart och tydligt för att du har varit noga med att putsa upp det. Och sen så ångar du till och så kladdar du till det lite, va. Det är roligt att kladda till det ibland. Erfarenhet kallas det efter ett tag. Det är inget fel med det. Erfarenhet är aldrig fel. Så ta det inte så allvarligt. Livet är inte på allvar. Det är bara på skoj. Du behöver inte vara allvarlig i detta. Det hänger inte på ditt liv liksom. Ja. Någon påstår att jag var allvarlig. Men jag ber om ursäkt om någon tror att jag tar livet på allvar. För det gör jag så sällan som möjligt. All kärlek till dig.